Just nu bedriver Expressen en hysterisk häxjakt, en ren trakasserikampanj mot svenska Google för att de ska censurera YouTube. Så illa är det att Reportrar utan gränser nu kritiserar Bonnier för deras absurda censurkrav. Det hela börjar med att de fick Granskning Sveriges YouTube-kanal nedstängd för att Granskning Sverige gjorde precis samma sak som svensk mainstream-media. De ringer runt till folk och ställer dem till svars för deras fula åsikter. Men Expressen vill ha patent på den här uthängningsmodellen, så därför använder de sin tidning till att utpressa Google via hot om dålig publicitet. Och de lyckades, tyvärr. Sen gick de efter Nordiska motståndsrörelsens YouTube-kanal. Jag tror inte det var särskilt många som grät här. Men poängen är inte Nordfronts vidriga åsikter. Poängen är att det börjar med dem och slutar med dig. För sen börjar de kräva att YouTube ska censurera historiska dokument som nazisternas egen propaganda. Och nu vill de att vanliga invandringskritiska klipp ska censureras också. Som till exempel Fria Tiders uppladdning där Trump pratar om Sverige och invandringen. Något som trots allt var en offentlig konferens mellan två länders ledare. Det gick alltså från att stänga ner nazister till att vilja göra sig av med allt som kan gynna SD inför valet. Eller allt som ger en kritisk bild av migrationspolitiken som förts de senaste åren. Expressen är till och med så desperata att de översatte sin artikel till dålig engelska för att försöka sätta så mycket press på Google som möjligt. Och det här visar verkligen varför yttrandefriheten måste gälla för fula åsikter också. För annars blir det den här renlighetstvångstanken som till slut spårar ut till att ingen får säga något kritiskt om etablissemangets världsbild. Och eftersom etablissemang kan komma att förändras och ersättas så skulle det mycket väl kunna vara vänsterliberalerna som blir förtryckta i framtiden. För använder man sig av den här sortens taktiker mot sina meningsmotståndare så ska man inte bli förvånad när ens meningsmotståndare vill göra samma sak tillbaka. Och det absolut tydligaste av allt här är folkföraktet. Expressen hatar verkligen vanliga människor. De tror att ni som använder YouTube är så dumma att ni skulle kunna bli hjärntvättade av 70 år gamla Hitlerfilmer. Alltså seriöst, vad är det som är så farligt med det här materialet? Det är till och med någonting som många får se när de läser filmvetenskap, för det är bildande att utsättas för totalitära staters propaganda. Att censurera historien är farligt, för om man inte kan lära sig av historien så är vi dömda att upprepa samma misstag. Och notera gärna hur manipulativ den här vinklingen är. YouTube sprider Hitlers filmer. YouTube sprider ingenting. Alltså, gammelmedia är så uråldrig och irrelevant att de inte ens förstår hur internet fungerar. En sökmotor är inte en redaktör. YouTube erbjuder en server med videor utan någon analys av innehållet. Detta kallas frihet. För vad det innebär är att människor tittar på sånt som de är intresserade av, vare sig de håller med materialet eller inte. Och folket är inte så fruktansvärt dumma att de förändrar hela sin världsuppfattning på en sekund på grund av en YouTube-video. Människor kan faktiskt tänka. Och nu ser jag att de försöker skylla på YouTube för skolmassakern i Trollhättan. Artikeln antyder starkt att en av mina videor drev gärningsmannen galen. Det var intressant. För jag brukar använda Expressen som källa i mina videor. Så ifall jag är medskyldig till massmord så faller det ju rimligt att Expressen också är det. Eller är det bara okej med invandringskritik när det är massmedia som gör det? Hyckleriet i allt det här är ju enormt med tanke på att Expressen bokstavligt talat försvarar dömda terrorister. När Göteborgs-Postens ledarskribent påpekade det olämpliga i att inte kritisera en kommun för sitt samröre med dömda terrorister så ryckte Expressen ut till försvar och liknade henne vid McCarthy. Det är ju ganska magstarkt för att säga det milt. Sen får vi inte glömma den här gången Expressen lät en väldigt hatfylld kvinna fundera högt över ifall nazistiska brunråttor som Hanif Bali borde tas bort med hjälp av gift. Eller varför inte den här gången de hängde ut en hjärtsjuk pensionär trots att de själva skrivit en artikel om hur det skulle kunna leda till att hon blir mördad. Trots allt är det ju inte så att Expressen har tillräckligt bra människosyn för att kunna läxa upp någon annan om vad som är rätt och anständigt. Expressen ägnar sig inte åt hederlig argumentation. Istället är det bara fula, låga taktiker. Thomas Mattsson försöker utpressa Google genom att prata om hur de är judar. Och att judar borde veta hur viktigt det är att censurera fula åsikter. För annars är de dåliga judar som inte har lärt sig av historien. Det är ungefär det som är implikationen i hans resonemang här. Så det är inte bara folket i allmänhet Expressen tittar ner på. Judar verkar vara en specifik grupp som de har väldigt låga krav på. Det är helt sjukt att jag ska behöva påpeka det här för er på Expressen, men judar kan faktiskt tycka om yttrandefriheten också.
There are people who say vile things and with whom I disagree. Among them, people like Milo Yiannopoulos, who sent me a picture of a black baby on the day of my child's birth because I wasn't sufficiently standing up for the white population, supposedly. But that does not mean that the legislature gets to decide what hate speech is. I've been labeled a promulgator of hate speech when I was the #1 target of hate speech according to the ADL among the journalistic community in 2016. So let me suggest that as a legislature, your chief job is to ensure that my taxpayer dollars in this state go toward making sure that people like me and people with whom I disagree get to speak in places like college campuses, and not toward regulating what speech you find good and what speech you find bad, because it's a really dangerous business, and there's speech I don't like, there's speech you don't like, but if we can't agree that there is a difference between speech and violence, we're not going to be able to have a free state, let alone a free country. Thanks. Men det handlar nog inte bara om folkförakt och judehat från Expressens sida. Vi får ju inte glömma affärsaspekten också. Bonnierägda Expressen är jätteupprörda över att man kan lyssna på Hitlertal på YouTube. Samtidigt som Bonnier säljer Hitlerpropaganda själva. Dyrt dessutom. Och YouTube är en konkurrent till Bonnier som erbjuder det här materialet gratis till folket istället. Något som troligtvis är viktigt med tanke på att Bonnier går med minskad vinst överlag. Med andra ord, nazism är helt okej ifall Bonnier kan tjäna pengar på det. Annars så förstör det hela demokratin. Och Expressen vill argumentera, men det är inte samma sak. Det handlar om kontext. På YouTube så finns det ju klipp som argumenterar för Hitlers bild av världen. Okej, så när Bonnier säljer Hitlers självbiografi finns det alltså ingen argumentation för hans världsbild där, eller hur? Det är faktiskt pinsamt hur främmande internet är för gammelmedia. Expressen skrev den här långa artikeln om hur farligt det är med gammal nazistpropaganda. Sen när man kollar på antalet visningar så har en av filmerna bara 2000 tittare. En annan har 19 000. Och Nordiska motståndsrörelsens YouTube-kanal har bara 11 000 prenumeranter. Jag förstår att det här kanske låter mycket för en dinosaurie som inte fattar teknologi, men 2000 visningar är en piss i havet. Jag skulle inte ens kunna få så lite ifall jag anstränger mig. Jag skulle till och med säga att 20 000 visningar är faktiskt en piss i havet. Om jag skulle ladda upp en video där jag sitter på toa och skiter och läser en Kalle Anka-tidning, så hade det fått mer visningar än något av det här. Poängen här är att detta handlar inte om nazistpropaganda egentligen. Det är bara en hävstång för att komma dit man egentligen vill komma, vilket den senaste artikeln avslöjar. Jag citerar: om ett halvår går Sverige till val. Nu berättar en avhoppare hur YouTubes algoritmer enkelt kan manipuleras för att påverka höstens riksdagsval. Och sen beskriver de hur Fria Tiders film om Trump spelas upp efter en film med Stefan Löfven. Eller hur Sverigedemokraternas valfilm kommer upp som rekommendation efter filmer med Centerpartiets Annie Lööf. Med andra ord så beskriver de en helt normal fungerande algoritm som manipulation. Inte ens psykopater är så här oärliga. Det är klart att politiska klipp spelas upp i samband med politiska klipp. Och när vissa klipp är mer populära än andra så kommer de självklart att rekommenderas över andra opopulära klipp. Söker man på partiledare på YouTube och sorterar efter visningar så har Jimmy Åkesson 6 miljoner visningar på de 10 första klippen. Stefan Löfven har 3 miljoner och Annie Lööf har 2 miljoner. SD är helt enkelt intressant för folk, och det är inte konstigt med tanke på hur mycket media har mörkat över åren. Ni skapade det här. Till och med på Expressens egna ledarsida så kom en av deras skribenter ut och erkände att hon hjälpte till att bygga upp åsiktskorridoren och att det var ett misstag. Och journalister själva vet att de har misslyckats med migrationsrapportering. Det säger de till och med högt nu för tiden. Folket söker på SD för att bilda sig sin egen uppfattning. Inte för att YouTube har en korrupt algoritm. Tvärtom. YouTube ger folk det de vill ha. Och jag förstår inte poängen. Vill ni att alla som hänger på YouTube ska bli påtvingade valfilmer från opopulära Centerpartiet istället? Är det där ni vill? Det låter ju mer onaturligt och manipulerande än något. Just nu är det ett självreglerande system där videor lyfts fram utifrån folkets vilja. Ni på Expressen vill förvandla YouTube till en åsiktsmegafon åt liberaler istället. Så det är inte konstigt att både Moderaterna, Centerpartiet och Folkpartiet hejar på Expressens artikel. Allt handlar ju bara om att de inte ska förlora röster till SD. Det är klart att Annie Lööf är förskräckt över hur YouTube fungerar. Det reflekterar ju verkligheten, vilket är att de flesta människor gillar inte hennes parti. Liberala Expressen bedriver alltså bara opinionsbildning åt liberala Centerpartiet och liberala Moderaterna. Det finns ingen YouTube-skandal egentligen. Det finns bara en tidning som vill att folk ska rösta på deras partier. Och nu så vill Moderaterna och Folkpartiet kalla YouTube till riksdagen för ett förhör. De ska undersöka vilket ansvar YouTube har. För det är så man gör när man älskar demokrati.
Eller hur? Det här är alltså samma partier som vill låtsas vara oppositionen till PK-hysterin vi har sett i Sverige de senaste åren. De låtsas att de är annorlunda än de rödgröna när de egentligen tycker likadant om allt väsentligt. Och Miljöpartiet vill ju skärpa till lagstiftningen nu såklart, för de har aldrig brytt sig om frihet åt någon annan än islamister. Och tyvärr så tog svenska Google åt sig. För nu ska de införa en speciell svensk version av Google. Ungefär samma sak som man har i Kina, ett specialanpassat internet. Så vid det här laget borde jag väl tipsa er att Google är inte den enda sökmotorn som finns. Ni kan också använda DuckDuckGo, Bing eller Startpage, bara för att nämna några få. Med tanke på att Google tänker censurera sökresultat så finns det ju anledning att börja använda andra tjänster också. Om jag får återgå till Thomas Mattssons tveksamma syn på judar lite här. Alla judar tycker inte likadant. Visst finns det hysteriska godhetskrigare bland judar, precis som med vilket folkslag som helst. Men det finns också de som vill försvara den sortens tal som attackerar dem allra mest. Om jag får citera en känd judisk kvinna. Kommunister och nazister är olika varianter av samma ondska, vilket är kollektivism. Men båda borde få tala fritt. För onda idéer är bara farliga när det inte finns människor som kan förespråka bättre idéer. Censur är inte svaret. Att ge folk bättre alternativ och bättre perspektiv är det. Och ifall du tycker att hatiska videor är ett problem så är det bara att tillåta svarsvideor. För annars så bemöter man aldrig de dåliga idéerna och då kan de inte förstöras. Det enda som händer då är att de fortsätter att växa fast på ett annat håll istället. Och då växer de starkare. På riktigt. Faktum är att det är dold rasism som är farligast, inte uppenbar rasism. Som invandrare så vill jag veta vilka det är som hatar invandrare, för då vet jag vilka det är jag behöver undvika. Information kan aldrig vara farligt. Att låta folk tala fritt och öppet kan bara skapa bättre underlag för bättre beslut. Och nu vill jag vända mig direkt till svenska Google. Jag hoppas ni förstår att Expressen inte representerar folket i allmänhet. Det verkar ju inte ens som att de använder YouTube själva med tanke på hur dålig förståelse de har för popularitet och hur era funktioner fungerar. De fattar ju inte ens att man kan stänga av den där automatiska uppspelningen som de blir så hysteriska över i sin artikel. Och det är ju bara att kolla hur lite folk bryr sig om deras artiklar. 438 delningar. Det är patetiskt. Jag får mer än så på mina Facebook-inlägg. Och jag är inte ens särskilt känd. Visst, den här lyckades få 712, men det är fortfarande inte märkvärdigt alls för landets största tidning. Och jag skulle gissa på att den ena hälften av den siffran är folk som är förbannade över hur korkad artikeln är, medan den andra hälften är glada journalister. I vilket fall så är inte den här siffran tillräckligt hög för att lyssna på, ifall man säger så. Vanliga människor är era kunder. Och det är vanliga människor som ni borde lyssna på. Och vanliga människor vill ha mer mångfald på internet, inte mindre. Jag säger inte det här tillräckligt ofta, men jag älskar verkligen YouTube. Jag fullständigt älskar hur mycket intressanta och udda klipp det finns. Både lärorika och underhållande. Jag har skrattat så mycket tack vare YouTube. Jag har lärt mig så mycket. Och folk i allmänhet är inte dumma nog att tro att jorden är platt bara för att de ser en Flat Earth-video på er plattform. Och folk i allmänhet är inte dumma nog att tro att nazister är värsta hotet på internet när de bara har 11 000 prenumeranter och i princip ingen kollar på dem. Låt er inte luras av deras lögner. Det finns inget som helst bevis för att ert varumärke har skadats i någon annans ögon än Expressens redaktion. Ta inte Bonnier-tidningen Dagens Industri på allvar, för de ägs just av Bonnier, som väl som alla andra tidningar som har drevat mot er, för att Bonnier går med minskad vinst, och det är anledningen till att de gör allt det här, för de är rädda för er. Bli inte lurade av medias maktillusion. Gammelmedier tappar både publik och intäkter för varje år som går. YouTube är framtiden. Mainstream-media är inte det. För YouTube är mer integrerat med människans natur av fri vilja och mångfald av idéer. Det är det som gör YouTube så fint. Att de inte predikar vad du ska tycka och tänka som mainstream-medier gör. Att de inte försöker få dig att skämmas för att du har dina intressen och dina värderingar. Bli inte som mainstream-media, för då kommer ni att förlora både publik och intäkter precis som de gör.
Och det verkar vara det som är målet. Det här är en jättebra artikel av Rebecca Uvell som ni verkligen borde läsa. Låt mig citera den viktigaste punkten. Målet med hela den här propagandan ända sedan 2013 är att få politiker att tvinga Google och Facebook att anställa en redaktion och därmed göra dem till medieföretag. I det ögonblick som de får sin vilja igenom så har de lyckats utplåna sociala medier. För då blir det ännu en gång en redaktion som avgör vilka som ska få komma till tals och vilka åsikter som ska få yttras. Precis som på den gamla goda tiden, när ingen kunde nå ut ifall de inte godkändes av media först. Det säger sig självt. Ingenting har skämt ut etablerade medier mer än sociala medier. Inget har avslöjat deras lögner, fejknyheter och korrupta journalistik så mycket som sociala medier och alternativa medier. Lyssna inte på era konkurrenter, Google. För det är ett säkert sätt att gå under som företag. I Expressens artikel så finns det en mail som man kan kontakta dem genom för att lämna tips. Och jag tänker göra precis det. Hej Expressen! Mitt tips till er är att fortsätta göra löjliga mediedrev som undergräver ert förtroende. För det är knappast någon slump att era läsare flyr i fria tider. Jag personligen gynnas även av att ni skriver desperata antisemitiska låtsasreportage för att försöka locka folk att rösta på Centerpartiet. Samma parti som bär ansvaret för Sveriges första sharia-domstol. Inget gynnar er opposition mer än ert moralhysteriska beteende just nu. Och jag ser fram emot dagen då er redaktion lägger ner i skam och ångest. Och ni inser att en YouTube-bloggare som dricker öl hela dagarna hade bättre koll på verkligheten än er själva. Tills dess kommer jag personligen se till att fler och fler slutar läsa er ohederliga opinionsbildning maskerad som journalistik. Och jag kommer inte behöva jobba särskilt hårt. Och namaste och sänd iväg och sådär. Ha en trevlig dag allihopa.